Vi har varit vanliga, hyggliga föräldrar och försökt göra vårt bästa. Hygglig ekonomi, ett trevligt hem och friska, harmoniska barn. Jag har inte fått ett sketet öre från er till min utbildning. Utbildning? Till vad då? Inte ett jävla öre, ljug inte! Vad var det du skulle bli? Det ska du skita i! Var det psykolog? Eller filosof? Det ska du skita i! Filosof! En sund, sportig och skötsam familj. Utan bråk och problem, gudskelov. Men jag har för mig att jag skrev ut Sobril till dig i somras. Det tror jag inte. Förresten, jag tar det bara när jag behöver det. Ja, det kan bli en farlig vana. Vad fan är det med dig? Tror du att jag håller på att bli beroende på något sätt? Addicted? Tror du att jag skulle bli det? Nej. Skit i det. Jag kan vända mig till någon annan. Nu tror jag att jag vill ha kaffe. Är det någon mer som vill ha en liten kopp?